Det känns väldigt bra. För mig personligen, jag behövde det här programmet för att träna mer på talade språket. Och jag läste fler nyheter i min tid, i min fritid. Och jag fokuserade mer på de ämnen som kanske kan användas för att göra nyheter i framtiden. Jag har lärt mig om journalists skyldigheter och rättigheter. Och när man vill att granska en händelse, hur och vad man ska tänka på. Först, och man har tidigare jobbat på, inom media. Man ska veta att här på ny kollega, de ska lära mig lära mer hur svenska medievärlden fungerar och hur den världen skiljer sig från medievärlden i det land de kommer från. Så också skapa nya kontakter och ha det bra bara.